talar för dagen. Och då är det Gunilla Gerland som är välkommen på scen här. Gunilla är författare, utbildare och handledare inom området autism. Och ska prata om varför människor med psykiska funktionsnedsättningar behöver hjälpmedel. Och varför så få får faktiskt tillgång till dem. Varsågod Gunilla. Tack. Jag jobbar alltså med autism och känner väl att jag kommer från ett helt annat håll än tidigare talare. Väldigt praktiskt i praktiken. Mycket med handledning och utbildning, men jag är ju i många verksamheter och träffar många människor med autism. Naturligtvis med andra neuropsykiatriska funktionsnedsättningar också, som ADHD, OCD och andra. Jag har intresserat mig för hjälpmedel och det har jag egentligen gjort så länge jag jobbat med människor med funktionsnedsättningar, men särskilt kanske sen jag skrev den här hjälpmedelsboken som kom 2011 och som var finansierades med projektmedel från Hjälpmedelsinstitutet. Och jag gissar att det kanske är den som är bakgrunden till att jag är här. Men min ingång i hjälpmedel handlar ju inte så mycket om de här visionerna som vi har hört tidigare talare prata om. Jag har ingen tanke om att någonting ska vara för alla, utan kanske mer för dem som vill, eller att hjälpa människor att förverkliga sina liv, precis det de önskar och vill ha i sitt liv. Och hjälpmedel är ju ett viktigt sätt att kunna ta del av samhället och vara delaktig naturligtvis. Och jag tänker att det är mycket fokus här på tekniska hjälpmedel. Vad ska vi kalla de andra? Otekniska kanske. De som inte är tekniska. Men jag har egentligen aldrig tänkt på den uppdelningen förrän jag skulle prata här. Och fick tillsagt mig lite att de som är här är ju intresserade av tekniska. Så du kanske ska fokusera på det. Då tänkte jag så här, nej, det ska jag nog inte göra. För att för mig är tekniken, trots att jag är väldigt teknikintresserad själv. Men det är ju mitt intresse så att säga. Personligen, men den är ju inte ett mål utan bara ett medel. När det gäller hjälpmedel så är det ju, jag menar, många av de hjälpmedel vi arbetar med när det gäller autism kan göras med teknik, men de kan också göras på något annat sätt. Och sen beror det naturligtvis på hur vi definierar teknik då, vad som är teknik. Jag tänker när det gäller hjälpmedel att om det fungerar så är det bra helt enkelt. Min erfarenhet är att många, särskilt med psykiska funktionsnedsättningar, och det finns en del rapporter som stödjer det, får inte hjälpmedel i den utsträckningen som de skulle behöva eller skulle kunna ha. Och då får man fråga sig, varför ser det ut så? Jag tror ju att det handlar om att många i den här gruppen efterfrågar inte hjälpmedel själva, och det beror på själva funktionsnedsättningen. Det finns förvisso, om vi pratar om ADHD och så också, människor naturligtvis som efterfrågar hjälpmedel. Men pratar vi om svårare former av autism så kan det vara svårt att veta vad ett hjälpmedel är eller att det finns ett hjälpmedel. Och då ligger det på omgivningen. Och det jag ser är att omgivningen många gånger inte förstår varför man skulle ha ett hjälpmedel. Vad man ska ha ett hjälpmedel till, vad som är poängen med ett hjälpmedel. Och för att förstå varför man ska ha ett hjälpmedel så måste man nog faktiskt, tyvärr höll jag på att säga, förstå själva funktionsnedsättningen. För att om man inte förstår svårigheterna som personen har så kan man ju inte förstå hur man skulle kunna kompensera för de svårigheterna eller varför man ska kompensera för svårigheterna. Så jag tänker, när jag tänker kring hjälpmedel, att det handlar om kompensation och att det kan göras på många olika sätt och man behöver hitta det sätt som passar just den här individen bäst. Men sen tycker jag också att det finns en annan klok infallsvinkel på hjälpmedel och den fick jag av Pernilla Hallberg som jag intervjuade kring mobiltelefoner som hjälpmedel för den här hjälpmedelsboken. Därför att hon sa att hjälpmedel kan vara som en cykel och då hajade jag till först hur då som en cykel. Eller egentligen så mer specifikt att mobiltelefonen kan vara som en cykel. Det var lite svårt att förstå hur man cyklar på en mobiltelefon. Men det hon menade var ganska genialt för att hon sa så här, att vi är många som cyklar. Eller hur? Några fler än jag som cyklar. Vi cyklar ju inte för att vi inte kan gå. Visst är det så. Utan vi cyklar för att det avlastar oss. Det underlättar i vardagen. Det går lite snabbare för mig när jag ska handla om jag tar cykeln till affären. Och jag slipper bära tungt framförallt när jag ska hem. Jag kan ta det på cykeln. Och hon menar att samma princip gäller ju, och kanske i ännu högre grad för människor med funktionsnedsättningar. Att om man också avlastar även det som fungerar så kan det vara lite lättare att klara av det som
inte fungerar, det som man har svårt med. För hur mycket vi än pratar tillgänglighet och så i vårt samhälle så kommer vi aldrig kompensera bort alla funktionsnedsättningar. Det vore en omöjlighet. Så därför kan det vara klokt att tänka att man också avlastar det som fungerar. Och tyvärr när det gäller den målgruppen som jag jobbar med så finns det ju rätt mycket tänk om att man istället borde träna på det som man har svårt för. Hur ska det gå om han eller hon aldrig, särskilt om vi pratar barn och ungdomar, lär sig att stå i kö om man har svårt att stå i köer till exempel eller så. Alltså att man ser någon slags istället för att tänka ett hjälpmedel. Så att det handlar ju också väldigt mycket om attityder naturligtvis. Det är ju ett skäl till varför inte hjälpmedel kanske används i den utsträckningen som det skulle kunna. Men nu är det ju så att autism är mitt kunskapsområde. Det är det jag har hållit på med i 20 år. Så jag tänkte prata lite utifrån autism eftersom jag har så kort tid här idag. Och jag menar, det vore en omöjlighet att prata om alla tänkbara hjälpmedel och hur man kan kompensera för alla psykiska funktionsnedsättningar. Men det finns mycket samlat av det i den boken. Och jag tänkte så här att om jag berättar för er om svårigheterna som finns vid autism så kanske också ni får några briljanta idéer om nya sätt att kompensera för de här svårigheterna. Så jag börjar med bara att definiera autism. Och det definieras i huvudsak av att man pratar om att man har symptom inom tre områden. Man har svårigheter med socialt samspel, man har svårigheter med kommunikation och man har svårigheter med, eller snarare begränsningar i intresse och beteende, men det skulle vi kunna kalla föreställningsförmåga. Det är de tre områdena. Men det där säger ju egentligen ingenting. Vad man skulle behöva för hjälpmedel eller vad svårigheten egentligen är. Det säger kanske någonting om hur det kan se ut när man träffar personen. Men om vi börjar med det sociala samspelet så handlar det väldigt mycket om en förmåga som kallas mentalisering. Och mentalisering brukar man prata om när det gäller barns utveckling i två steg. Och man kan säga att det lilla barnet kan inte mentalisera i någon särskilt hög grad. Steg ett definierar man som att det betyder att man kan förstå att andra har andra tankar och känslor än de man själv har. Och steg två betyder att man kan förstå att andra kan tänka och känna någonting om andra människor, inklusive om mig själv. Och tittar vi då på ett litet barn, en ettåring, så verkar inte de bryr sig speciellt mycket. Vill de ha en leksak som någon annan håller i så rycker de den glatt ur handen på det barnet. Och så. De tar inte hänsyn kan man säga. Och vi skulle ju aldrig kalla det en funktionsnedsättning för att de är bara ett år och vi förväntar oss inte något annat i den åldern. Men det vi ser vid autism är att det ofta finns utvecklingsförseningar. Det vill säga att utvecklingen inte alltid kommer igång, inte sker i samma takt som vid det som vi skulle då kunna kalla standardutveckling eller så, vad vi nu ska kalla de där andra som inte har autism. Men hur som helst så jag skulle vilja illustrera vilken betydelse det här får genom att ta ett exempel från mitt eget barn. Han har inte autism ska jag lägga till. Och när han var 3 år så var vi ute i trädgården tillsammans och så plötsligt gick han in i huset och så kom han inte tillbaka ut igen så jag gick in för att kolla vad han gjorde. Jag ropade på honom, det var helt tyst. Som förälder kan man ju bli orolig, men jag blev inte det. Jag kände att det var något så här fuffens på gång. Det var något i kvaliteten i luften. Så jag tittade mig omkring och då såg jag att skafferidörren stod öppen. Och i skafferiet, eller från skafferiet gick det ett spår av vita smulor av popcorn. Så jag följde spåret och hittade min son intryckt bakom en möbel med munnen full med popcorn. Tuggades och kinderna så. Och då sa jag, det kanske inte var så begåvat av mig. Har du tagit popcorn i skafferiet? Och då sa han, det intressanta var, det här, då var han 3 år, det här är länge sedan nu, han fyller 10 snart. Men när han var 4 så märkte jag redan att det där inträffar inte längre. Och hur kan det komma sig? Det är ju inte tyvärr så att han har blivit ett under av väluppfostran och aldrig gör någonting som han inte får. Utan det som har hänt sedan dess, det är ju att steg 2 av mentaliseringen har trätt in. Det där det jag sa, att man kan se saker ur andras perspektiv. Det var inte så jag uttryckte det, men jag sa att man kan förstå att andra kan tänka någonting eller känna någonting om andra människor. Det vill säga han kan tänka, nu hittar mamma mig här i den här situationen. Hur ska jag rädda mig ur den här nu då? Ah, och så tänker han, jag tar mammas perspektiv och så argumenterar jag med henne. Jag fick ingen lördagsgodis i lördags eller jag var så himla hungrig eller du var inte här så jag kunde inte fråga. Men det kan bara, det har, man kan ju tänka att om språkutvecklingen gör naturligtvis så måste man ha ett språk för att kunna argumentera. Men det vi ser vid autism är att ofta trots, även om språket finns där, det gör det inte alltid vid autism, men
även när det gör det så finns inte det här steg två mentalisering på plats i tid. Det vill säga man kan inte ta andras perspektiv. Man kan inte föreställa sig någonting ur en annan människas synvinkel. Och det man inte kan göra då det är att manipulera människor. Och det tycker folk är dåligt när man manipulerar människor. Men jag skulle hävda att vi manipulerar människor mest hela dagarna allihopa, vi som kan det. Alltså det vill säga, ordet betyder egentligen bara att påverka. Och vi försöker påverka folk till att vilja det vi vill genom att vi kan föreställa oss hur vi ska lägga fram att vi ska gå och se den där filmen som jag jättegärna vill se. Och så vill jag påverka den som ska följa med och så vidare. Så där håller vi ju på. Det kan man inte när man är försenad i den här mentaliseringsutvecklingen. Det får flera konsekvenser naturligtvis om man inte kan ta andras perspektiv. Framförallt så kan man ju inte, när man inte kan påverka med argument så kan man bara precis som ett litet barn påverka med sitt beteende. Och det är det vi många gånger ser att personer med autism gör även om de är normalbegåvade och 25. Sen finns det en stor variation i autismgruppen som jag inte finns möjlighet på en sån här kort föreläsning att ge hela den variationen. Men bara så man har det i bakhuvudet nu och tänker, inte tänker att alla med autism är likadana. Det är de lika lite som alla med hörselskada eller synskada är likadana. Så är det inte. Det finns en stor variation i gruppen. Men det här betyder också att motivationen ser annorlunda ut vid autism. Det påverkar motivation därför att en stor del av människors motivation är så oerhört socialt knuten. Ju mer jag har tänkt på det, ju längre jag har arbetat med autism så har det blivit otroligt tydligt för mig att det mesta av det människor som inte har autism gör de av två skäl. För att få social bekräftelse eller undvika socialt obehag kan man säga. Och det är en sån stark drivkraft för väldigt mycket. Medan ettåringen som inte har någon större grad av mentalisering har inte riktigt den drivkraften. De bryr sig inte så mycket om hur andra uppfattar dem eller tycker inte att det är pinsamt att skrika, slängas på golvet och skrika eller så. Som en 8-9-åring skulle tycka. Och det här kan vi kompensera för. Vi kan kompensera för det här. Vi kompenserar för det väldigt mycket genom, kan man säga, ett pedagogiskt verktyg som en specialpedagog uppfann kanske möjligen i början på 90-talet som då kallades för social stories. Och genom att rita och skriva, och idag på svenska använder vi ofta bara begreppet ritprata för det här. Genom att rita kan vi till exempel förklara ett sammanhang vad någon annan tänkte när de sa något. Vi kan visa andras motiv som inte är så tydliga. Vi kan förklara andras perspektiv. Så här ser du på saken, så här ser omgivningen på saken. Så det är ett utmärkt sätt att kompensera, och det kan man absolut göra med papper och penna, otekniskt om ni förstår vad jag menar. Man kan också göra det med en app som heter Ritprata om man har en iPad, som en vän till mig har utvecklat för övrigt. Och som vi i Stiftelsen Autism gav bidrag till där jag råkar sitta till utvecklingen av den appen. Men så jag menar att de här sakerna kan göras på många olika sätt helt enkelt. Jag ska ta ett av de andra symptomen också som kan vara bra att känna till och som man kanske kan få någon idé kring som är så tydligt. Och det är det här med föreställningsförmåga. För vad är föreställningsförmåga egentligen? Jag pratar om det här med inre bilder och jag tror att vi föreställer oss saker mest hela tiden, de flesta av oss, fast vi inte tänker på det så mycket. Och då tänker jag så här, jag tror att de flesta av er har varit med om den här situationen någon gång där man har pratat med en person i telefon eller hört rösten på radio och sen så träffar man personen och han eller hon ser ju inte ut som man har tänkt sig, eller hur? Ja, det har de flesta varit med om. Men frågan är, varför har man tänkt sig? Varför har man tänkt sig något? Är det någon som har någon idé? Ja? Ja, kanske en minneshjälp, fast om man aldrig har sett personen så jag vet inte. Men jag kan inte påstå att jag vet varför man har tänkt sig annat än det bästa svar jag har är att för att man inte kunde låta bli. Alltså, det är inte så att vi bestämmer oss för att skapa en bild till den här rösten oftast, utan den blir till. Och när vi läser skönlitteratur, om vi gör det, så ser vi bilder ofta i huvudet hela tiden. Och det är en stor del av läsupplevelsen, eller hur? Om man läser. Och det vi ser vid autismspektrumtillstånd är att många har väldigt svårt att skapa de här inre bilderna. Och det tycks leda till två framförallt svårigheter. Man får svårt att göra saker som man inte har gjort förut. Vilket då leder till att det blir en snävhet i repertoaren av beteenden och intressen. Och om ni tänker på det nu så tror jag att de flesta av er innan ni kom hit idag hade gjort er en bild av hur det skulle se ut här.
Och nu tog jag de här exemplen med skönlitteratur och det här med röst och ansikte för att det är så tydligt. Men jag tror att vi gör oss bilder som kanske är luddigare ofta. När vi bokar en semester, vi tänker hur det ska se ut. När vi ska gå hit på en konferens eller så. Så vi gör en bild av hur det ska se ut. Sen är de här bilderna flexibla så när de möter verkligheten så kan vi förändra bilden. Då gör vi om det till en ny bild. Det såg inte ut precis som jag hade tänkt mig. Vi har gjort en bild av, ja, även inom oss, hur dagen ska fortlöpa. Och den bilden kan vi också förändra. Det vi ser vid autism är att man tycks ha svårt att göra de här bilderna. Och det går i viss mån, vad ska vi säga, förstå utifrån att personen kan också berätta att de får inga bilder när de läser skönlitteratur eller så. Men jag menar att det här är en, det finns en bakomliggande funktion som hjälper den att förbereda sig på saker. Eller stå ut med att saker inte blir som man har tänkt sig eller så. Att man använder det här, de här inre bilderna. Och det kompenserar vi då oftast för genom att lyfta ut bilderna. Att vi använder bilder utanför. Och det går ju också att göra med teknik, med digitalkameror, att förbereda sig på läkarbesök och liknande till exempel. Saker som man kanske måste göra så kan vi be dem numera själva. För ja, men det var inte så länge sedan så åkte man upp och fotade med sin egen digitalkamera. Nu kan vi med dem och bara mmsa några bilder från mottagningen och kanske på doktorn som man ska träffa så att man får se hur hon ser ut. Och, ja, så att man kan göra en sån här förberedelse. Men jag är säker på att det går att hitta andra nya lösningar. Men jag menar det går att göra med att rita och skriva också. Så för mig är inte, ja men teknik är jättebra men alla är inte intresserade av teknik. Det såg vi här innan. Och jag vet inte varför det måste vara ett mål att alla ska vara intresserade av allt. Utan jag menar alla människor jag möter är väldigt olika varandra. Och min uppgift som hjälpare till människor med funktionsnedsättning det är ju att hjälpa dem att leva sina liv enligt sina önskemål. Så mycket som möjligt. Så tänker jag och där stannar jag. Tack för mig.